Då säger vi välkommen till Nordnet Lives backstage-studio till Jakob Wallenberg. Hur är läget, Jakob? Det är strålande. Det låter bra. Du var precis ute på stora scenen och träffade tusentals sparare. Hur var det? Ja, men det var fint. Jag fick tillfälle att hårdmarknadsföra Investor som en investering. Ja. Och jag fick applåder, så jag är jättenöjd. Jag hörde pitchen. Välskött bolag, bra rabatt, låga avgifter, eller hur? Ja. Det var bara att köpa. Allt var där. Paketlösning skulle jag vilja säga. Och som sagt var, låga avgifter i jämförelse med fonder. En väldiversifierad portfölj. Vad mer kan man göra? Det finns inget mer att göra. Det är bara investera. Du är som sagt styrelseordförande för Investor. För er som inte känner till bolaget så har ni stora innehav i bland annat Atlas Copco, SEB Ericsson, Saab och ABB. Du sitter i styrelsen för några av de här bolagen, har suttit i många. Och du har också suttit som enda icke-amerikan i Coca-Colas styrelse. Stämmer det? Stämmer. Det finns många frågor man skulle kunna ställa till dig som inte frågar här. Men jag väljer den här. I vilket styrelseuppdrag har du haft roligast? Alltså, till vilka möten har du gått med lättast steg egentligen av alla de här uppdragen? Och tjänare. Det är nog så att jag går till alla de här med ganska lätta fötter. Sen ibland så är det lite mer utmanande. Det har varit väldigt kul att komma nära konsument. Både i banken, SEB, i Coca-Cola och i SS. Sen så kan vi konstatera att känslan av att vara med och utveckla, som man ju får vara i ett Ericsson eller ett ABB, är ju liksom en fantastisk möjlighet. Så att det finns olika sätt att betrakta de här uppdragen. Men du är ju styrelseordförande i Investor. Hur aktiv är du där i den dagliga verksamheten? Det är ju inte mitt uppdrag att vara engagerad i det dagliga. Men jag talar med eller träffar verkställande direktören varje dag eller varannan dag, skulle jag vilja säga. Och liksom stämmer av några punkter, hänga med en del frågor som vi har gemensamt intresse i. Så det är ganska nära. Och sen är det ju så att det är ju som investorsrepresentant jag sitter i ett antal styrelser. Så att hela det styrelsearbetet är ju direkt kopplat till Investor-rollen. Det är ganska bra till nästa punkt där. Vi ska prata lite mer om ditt styrelsearbete. Som du sa, du sitter i styrelsen Investor Ericsson SAS. Vilka kompetenser skulle du säga att du bidrar med in i de här styrelserna? Ja, det är ju inte, om vi tar ABB Ericsson, det är inte min industriella kompetens eller tekniska kompetens. Men däremot så är det att ha jobbat med och tagit svåra beslut i stora organisationer. Att vara med om hur man utvecklar individer, hur man utvecklar affärer, hur man förhåller sig till kunder, olika former av affärsmodeller etc. Så det är en djup affärserfarenhet som jag tar med mig. Och sen någonstans så handlar det om som huvudägarrepresentant, så det är många som tittar på mig när man ska fatta tuffare beslut. Det är liksom, var är huvudägaren någonstans? Vad tycker de? Och där har jag ett enormt ansvar att vara framkörd och liksom bottna i mina beslut. Och det är jag väl ganska komfortabel med, att det kan jag hantera. Och det är någonting man tar med sig till bordet. Om vi tittar från entreprenörens perspektiv då, vad finns det för fördelar att ha Investor eller familjen Wallenberg som delägare i sitt bolag? Så att ni hittar ett intressant bolag som ni skulle vilja köpa upp. Varför vill man sälja till er? Varför är ni en attraktiv partner? Ja, det är ju inte så det fungerar, men poängen är ju att vi försöker vara ägare i sådär, ja, banken har varit ägare i 162 år, så att det var länge sedan de kom och frågade. Men rent generellt så är det så att vi försöker vara så professionella som möjligt i vårat umgänge med företaget. Det betyder att de som sitter i styrelsen från oss är djupt påloggade vad det gäller den industrin, vad det gäller konkurrenterna, vad det gäller bolaget specifikt och dess specifika utmaningar. Och vi lägger väldigt mycket tid och energi på detta. Det betyder att vi kan bidra med någonting. Vi kan ta in andra människor som representerar oss med relevanta kompetenser. Vi har ett nätverk som är väldigt brett, väldigt djupt, och det försöker vi använda så mycket som möjligt. Och det ska jag gärna understryka. Det är kanske en av våra största tillgångar. Det är att vi har ett brett nätverk, och det är kanske en av de viktigaste sakerna för oss att hela tiden vidareutveckla.
Om vi backar lite grann, Jakob, till början av din karriär. Har det alltid varit självklart för dig att gå in i firman? Eller har det funnits funderingar på en alternativ karriär någon gång? Jag hade helt andra tankar. Ja. Jag höll på att bli stamofficer. Och sen så höll jag på att söka mig in på läkaryrket. Innan jag liksom lite grann har försökt åt det här hållet. Och sen har det ena givit det andra. Men det var inte så här för mig, vilket ingen tror på. Men för mig var det inte en självklarhet att bara liksom gå in på det här spåret. Utan, och det gäller väl någonstans att hitta sig själv. Ja. Att det här vill jag, det här, det liksom, vad spännande det här skulle kunna vara. För har man inte det, har man inte hjärtat i den här typen av verksamhet, och det gäller väl alla yrken, så ger man inte hjärnet, man är inte där mentalt och emotionellt och allt det där. Och det krävs. Jag menar, så mycket som jag och många med mig arbetar, tror man inte på vad man håller på med, då orkar man håller inte. Håller inte året, Nej. Vad heter familjen Wallenbergs imperium? Eller om man nu ser hela det. Det låter bra med imperium. Startade 1856 när André Oscar Wallenberg startade Stockholms enskilda bank som idag heter SCB. Och sen dess har ju flera generationer av familjen fört arvet vidare och förstås även växt det. Förmögenheter som varor över generationer är generellt sett ganska ovanliga. Vad tror du är framgångsreceptet bakom det som Wallenbergs familjen åstadkommit? Nej, men jag tror att vi bottnar en väldigt tydlig affärsmodell. Det är det här långsiktiga. Det är det engagerade. Sen har det varit ett antal individer som har uppenbarligen klarat det här väldigt väl historiskt. The jury is still out när det kommer till den här generationen. Men historiskt så har det väl varit så. Sen är det väl så, vi är fortfarande delägare här via Knut och Alice Wallenbergs stiftelse, den största Wallenbergs stiftelsen. Och det är ju så att vi som individer äger ju inte de här företagen. Utan det är stiftelsen som äger den. Så att vi har inte som individer en reveny av vad som händer direkt. Därför har vi inte heller några diskussioner om att nu är det dags att sälja alla tillgångarna för jag vill göra någonting annat med pengarna. Utan de ligger förankrade in i stiftelsen. Och de här stiftelserna, där finns det, ni delar ut ett antal miljarder varje år till forskning. Vad är temat för den forskningen? Vad är det för specifika ändamål ni prioriterar? Wallenbergs stiftelserna delar ut 2 miljarder kronor. 2 miljarder kronor om året till svenska universitet för basforskning. Då talar vi alltså om sån här grundläggande forskning som kan med tiden leda till ett Nobelpris eller någonting sånt. Det har ingenting med företagen att göra. Nej. Utan det här är liksom så att teknik ska vidareutvecklas. Det är vårt uppdrag, för det är nämligen det som står i donationsbrevet från 1917. Finns det något ämne här som du privat brinner extra mycket för? Är det som du kallar för basforskning, någon inriktning eller något sånt som du själv är? Det är ju inte så svårt att just här och nu vara väldigt engagerad i digitalisering och liksom allt det som kommer ur digitaliseringen. Det kommer att ha en enorm effekt på vårt samhälle och det har därmed också en enorm effekt på företagen och deras förutsättningar att vara konkurrenskraftiga och liksom vara med i racet. Efter att ha sett dig i näringslivet under hela min uppväxt så har jag svårt att föreställa mig dig i någon annan position. Men vad skulle du göra om du inte var företagsledare? Ja, bra fråga. Jag vet inte riktigt. Men det handlar ju så mycket om att hitta någonting som man engagerar sig i. Och det kan ju vara någonting allmännyttigt. Det kan vara någonting liksom i den kulturella världen, kan egentligen vara någonstans i hela spektrumet, bara du har engagemanget. Det här med att börja ägna sig åt sina... Jag har någon som har frågat mig, ska inte du gå i pension snart? Så där, det ser ganska gammal ut. Och liksom, nej. Och ägna sig åt sina fritidssysselsättningar så att det blir som arbete. Det ser inte jag. Det kommer ta lång tid innan jag är där. Blir det någon tid över vad jag fritidssysselsättningen när vi ändå är på ämnet? Ja, det finns det. Ja. Nej, jag försöker definitivt att lägga en del tid på det också. Jag försöker att inte vara totalt asketisk utan absolut göra en del andra saker. Och det gäller ju att orka med liksom vardagen också. Avslutningsvis, Jakob, det sitter många ungdomar här framför tv:arna och datorna som inspireras av dig och ser upp till dig. Vad är det bästa rådet du kan ge för unga människor som vill lyckas och samtidigt trivas i sin karriär?
Nej, men du, jag låter som en papegoja, men jag kommer ju tillbaks till det här med att hitta någonting som du brinner för. Det behöver ju inte vara business, det kan ju vara någonting helt annat. Det kan vara att du var med och startade ditt eget företag eller börja jobba ett jättestort företag eller jobba i det kommunala, i det offentliga. Grejen är att du måste vara där. Du måste men det är engagemanget. Ja, inte bara vara där. Man måste brinna för det, då blir man också bra på det. Vilket är det oftast. Stort tack för att du kom hit, Jakob Wallenberg, och lycka till i framtiden. Tack så mycket.